Kör vi! Se till att det inte är utan ben. Det är smidigt, lätt och alla älskar det. Liksom. Hela familjen kan ha det. En skvätt god olivolja. Det börjar bli färdigt och vi ska lägga ihop detta. Välkomna tillbaka in i mitt kök. Det var ju några veckor sedan vi spelade in sist. Men nu är vi på fötterna och igång igen. Idag ska vi laga en rätt som också jag har ätit väldigt mycket i min barndom. Som är sjukt lätt att göra. Väldigt, väldigt god. Och det är en sån rätt som där liksom, när man har ätit upp middagen så sitter man kvar och äter upp sås för att såsen är så jäkla god. Det är torsk i ugn med purjolök, bacon, vitt vin. Jag vet inte vad rätten heter, helt ärligt. Det är bara något som vi har gjort i min familj också mycket. Så jag var liten, den är så lätt. Så att, vad behöver vi inför det här då? Vi behöver fisk. Det här är MSC-märkt torsk. Som jag faktiskt hittade i frysdisken på grund av att jag var ute i för sen tid. De hade inte kvar någon färsk torsk jag skulle köpa igår kväll. Så jag hittade en jättebra variant av fryst torsk. Men jag brukar alltid köpa färsk för jag tycker att det blir godare. Sen så har vi grädde, vitt vin, vitpeppar, purjolök, bacon från svenska gårdar. Vi har potatis, mjölig sådan. Sen har vi till en liten sidosallad vi ska göra. Så har vi fänkål, stora vita bönor, citron, vitlök och sen ska vi ha lite olivolja, salt, peppar. Men det tänker jag att vi tar när rätten är i ugnen och potatis är på spisen. Så vi börjar helt enkelt med att värma upp ugnen. 225 grader varmluft. Och sen är det bara dags att börja skala potatis. Skala potatis. Vi ska göra pressad potatis. Och det känns inte som att folk äter det så mycket längre. Men det är så sjukt gott med pressad potatis. Så jag vill liksom runt hela Göteborg gå för att hitta en potatispress. Jag tänkte, annars hade jag tagit den från mina föräldrar. Alla kanske inte vet vad pressad potatis är. Vad är det för någonting? Pressad potatis är ju när du kokar potatis och pressar den genom en typ som en stor sil. Men har man inte ätit det här. Alltså det här är liksom. Nej men det är det godaste som finns. Det är godare än mos. Pressad potatis. Såsen absorberar sig för det bästa av sig. Ja, verkligen. Det är exakt det som gör hela den här rätten, det är att pressa potatis till. Och sist när jag gjorde den här rätten här hemma så hade vi gäster. Och tro det eller ej, men våran gas tog slut. Vi har ju gasspis. Så den tog slut och precis när jag skulle koka upp potatisen. Och då hade vi liksom inte kunnat åka och köpa ny för det var ganska sent på kvällen. Så vi bara, men vad gör vi? Vad fan gör vi nu? Så jag fick göra potatis i ugn istället. Och det var inte alls lika gott som det var med pressad potatis. Sen kommer vi till nästa steg och det är purjolöken. Och jag tar bara bort de liksom tråkigaste bitarna. Sen så vet jag att många brukar liksom dela på den och sen skölja den. Men jag tycker att det blir lättast att hacka upp den och sen skölja den ordentligt i en sil. Så först hackar vi upp den. Och de gröna delarna är ju supergoda så vi ska liksom ha ganska mycket av den. Det är det som är liksom gör rätten lite. Så att vi hackar upp den och sen sköljer vi den. Nästa moment är då att svetta löken lite. Den ska inte få färg, bara liksom värmas upp lite för sen ska den in i ugnen igen. Så i med löken. Till att försöka få den att rinna av så mycket som möjligt innan. Tänk på att man går i med ganska mycket vatten. Sen ska den bara få mjukna till lite. Innan vi ska lägga den i våran ugnsform. Då är den mjuk och så ska vi gå i med den i ugnsformen. På botten ska den vara. Och det är nu det roliga börjar. Det här är så jäkla bra vardagsmat för det är så gott och går fort. Speciellt nu också i juletider för den här är lite mysig att sitta och äta i juletid. Även fast det inte är julmat. Men det är ändå en sån här mysig rätt som man gärna kan liksom göra mycket av, göra en stor form. För det är smidigt, lätt och alla älskar det liksom. Hela familjen kan äta det. Vi ställer den där. Sen ska vi gå på med fisken. Sa jag fisken? Vi ska gå på med fisken. Vi lägger ut fisken över löken. Se till att det inte är en massa ben i fisken innan. Det är lätt att bara liksom pilla ur det värsta. Så vi lägger ut den så. Sen ska vi gå på med fisksås överallt nu. Vi ska salta och peppra fisken. Rätt rejält. Inte för mycket salt, för att vi ska ha bacon på som är salt i sig. Men lite behövs ändå tycker jag. Och sen ska vi ha vitpeppar istället för svartpeppar. För det ger en väldigt god smak i den här rätten.
Jag gillar att dra på ganska mycket. För det är ju rätt mild rätt i sig. Och då är det lite nice att ha, ja men lite så. Lite så liv i luckan. Vi ska ha på lite vitt vin. Och det här är ju då trevligt om man har det vinet man ska dricka. Om man ska dricka vitt vin till typ ett gott Riesling eller någonting. Eller Sancerre eller något trevligt. Ha i en skvätt av det. För att det gör skillnad. Men nu så, det här lagar jag för att vi ska äta det imorgon till lunch. Jag och min kompis med våra barn. Så jag köpte bara något billigt matlagningsvin på Ica. Men jag går på med en hel del. Sen på med grädde. Jag kör alltid vanlig grädde och inte matlagningsgrädde. För att jag tycker att matlagningsgrädde inte är alls lika gott. Det där är så jävla sant. Kör vanlig grädde. Om ni nu ska äta grädde i maten, ta vanlig grädde. Så nu har jag sagt mitt liksom. Jag kör på lite mer vin. Jag kommer lägga alla mått och sånt i beskrivningen och recept som vanligt. När vi har gjort det så ser det ju inte så här asgott ut, men då ska vi gå på med bacon. Och vi bara liksom hackar ner den egentligen i så här lite strimlor. Jag pushar alltid för att köpa svenskt kött. Istället för att köpa det billigaste ifrån Tyskland eller vad det kan vara ifrån. Köp svenskt. Det här ska in i ugn. Ungefär 20 minuter. In i ugnen. Nu ska vi då göra en sallad. Det här så det är lite roligt för att jag gjorde den här själva, vad ska man säga, dressingen, oljan till, gjorde jag i helgen. Som var så gott. Och jag kände att jag ville ha någon fräsch sallad till det här receptet. Så att jag har aldrig gjort just det här. Det här är bara något som jag har kommit på i mitt huvud. Men det kan inte vara äckligt, känner jag. Det är bara goda ingredienser, så att vi kör på. Det är fänkål, som jag älskar. Som man väldigt tunt ska hacka, skiva. Och fänkål är typ en smaksak, men jag själv älskar fänkål. Både tillagat, rått, i juicer, i sallader, i... Alltså, jag är fänkålslover. Dillen på fänkålen ska vi också ha i, utan den ska vi inte slänga. Och så hackar vi upp den också. Där. Och sen ska jag faktiskt ta och göra den här dressingen i skålen direkt, så slipper man ha en massa extra skålar och sånt. Det är ganska så nice. Så vi ska ha zest från en hel citron. Och då är det viktigt att tvätta rent citronen innan man ska använda zesten. För att det kan vara lite så ämnen och grejer på som inte är så nice att få i sig. Så det är skönt att ha som vana att man tvättar citronen innan man zestar den. Zestjärn, citron. Ta bara det gula, alltså inte det vita, för det kan vara väldigt beskt. Det här får man gärna liksom köra. Kör hela citronen, för det är så jäkla gott. Sen måste jag också bara säga att när ni gör mina recept blir jag så jäkla glad. Och fortsätt tagga mig när ni gör mina recept, för jag blir så, så glad. Och det känns lite overkligt att så många människor har lagat mitt recept och delar det. Så jag blir jätte, jätteglad. Så tagga gärna mig till Sanna Jörnvik på Instagram. Om ni lagar mina recept så blir jag jätteglad. Citronen ska pressas. Vi kör en hel och då brukar jag bara hålla min liksom, fingrarna så att man inte får, kan inte säga det här, kärna, jag kan inte säga det, men ni fattar. Det här kommer bli riktigt gott tror jag, den här salladen. Så där, då ska vi också gå i sen med vitlök. Vi har två stycken, de här lite mindre. Så vi river i den också. Hade det varit större klyftor hade jag kört en, men nu blev det två. Men som sagt, receptet kommer finnas i beskrivningen. Nej, hallå. Sen går vi i med salt och svartpeppar. Och sen en skvätt god olivolja. Då ska vi sen bara mixa ihop det här. Jättegott. Sen ska vi hälla av de stora vita bönorna. Där har jag ett litet knep. Man ska skölja tills dess att det inte löddrar längre. Jag vill säga löddrar kanske inte rätt ord, skummar. Det var någon som lärde mig det någon gång, jag kommer inte ihåg när. Men man ska i alla fall skölja tills dess att det slutar skumma, för då är liksom det de ligger i borta. Och medan de rinner av så kan vi lägga i fänkålen. Och sen tycker jag att vi ska hacka ner lite färsk persilja här också. För det blir väldigt trevligt. I med det och sen i med bönorna.
Så där, och sen ska vi mixa runt här. Syresalladen färdig. Väldigt bra. Vi väntar bara på potatisen och då Edith frågade mig om jag har några bra tips när det kommer till potatis, och egentligen så har jag inte det, mer än att sätta ner en gaffel, släpper den så är den färdig. Släpper den inte så är den inte riktigt färdig. Men det är också en smaksak. Vissa gillar att ha lite mer tugg, vissa gillar att ha väldigt mjukt. Cook your potatoes how you want. Vi tar ut fisken. Den är färdig. Nu alltså, det här är så gott. Det här är så gott. Det börjar bli färdigt och vi ska lägga ihop rätten. Ska vi se, en tallrik har vi. Vi har kokt potatis. Som man liksom... Det här är en jätteful potatispress. Jag vill ha en gammal i silver som mina föräldrar har. Jag kanske ska sno med mig den nästa gång jag är där. Men man lägger alltså potatis i press. Få på en gång kanske. På med den. Lite sallad bredvid också. Vi kör lite gräslök på toppen. Sen är det klart att äta. Nej, alltså det här är så, ni måste smaka. Jag vill inte smaka. Kom. Här är Edith och Anton. Nu ska jag ta fram en till sked. Nu ska jag få med allt. Och smaka salladen också. Såsen. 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 Åh. Mår du bra? Jag säften. Bra. Tar du en sked? Ja, tar en sked. Här är sked. Du bara. Var det bra? Ja, det var jättegott. Det är tyst så länge när du säger någonting. Det var jättegott, Anna. Det var jättegott. Bra. Att jämna länget till det här är att det är en jultallrik som man kan tycka sig. Ja, jag tror du skulle komma med kritik, så jag bara, då kan man äta den med sked liksom. Stort tack igen för att ni har kollat. Jag hoppas att ni tycker om det här sättet om ni lagar det. Tagga mig jättegärna i så fall och glöm inte heller att prenumerera på kanalen. Jag lägger en länk här eller där eller här eller där. Så ses vi i nästa video. Kommentera också gärna vad ni vill se. Någon typ av mat eller vad det kan vara. Och god jul om det här kommer upp innan jul. Det tror jag att jag gör. I så fall får ni ha en väldigt god jul. Ha det gött! Hej!